Hej, välkommen till kanalen Var redo. Vi är ute på en liten dagstur, en liten picknick. Det har varit väldigt varmt senaste tiden, senaste veckorna. Och just nu så råder det strikt eldningsförbud. Men vi har med oss lite picknick i alla fall. Häng med. Nu är det dags för lunch och jag har med den här ryggsäcken slash packpåsen ifrån fjällräven. Fasta bärrämmar som är justerbara. Här uppe sitter det fast och så är det ett handtag här. Hyfsat rejäla rämmar. Och den har en fyrkantig botten. Men när man packar den här så blir den ganska rund. Men det är en liten lätt ryggsäck som man kan ha som packpåse. Så när man ska ut på en dagstur så kan man ta den här då. Snörlås med dragsko. Och lunchen idag, med tanke på att det är eldningsförbud, det är kokt korv i termos. Muggar till familjen här. Vatten. Och sen blir det en överraskning efter korven. Men det är en hemlis mellan oss så länge. Sådär, nu kan vi äta. Det är nog lite mosad i ryggsäcken. Jag glömde ketchup och senap. Men vi kanske klarar oss ändå. Ja, då vill jag inte ha rak. Korv på. Så, då kommer första korven här. Kom med. Öppna sig där. Här. Kommer jag till. Oj, de är varma kan jag säga. Är det mycket mer? Yay! Så. De här var inte duggvarma. De var varma att hålla i alla fall. Är det någon som vill ha vatten? Jag har. Nej. Jag har. Jag vill. Chips. Det är en pödel. Ja, tack. Just det, jag glömde de här besticken. Jag hade med. Kanske inte behövdes. Men någonting mer här också. Vad är det för något? Glass. Glass, ja. Man kan ha med sig glass ut i skogen, faktiskt. I en mattermos. I en termos. Ja. Det är lättare att få ner i mattermos här.
Min. Den här. Jag tar den här. Det där är mitt. Få en mer sen. Ska jag ta den? Det finns lite till behåll ja, också. Ja, jag tar. Yummy. Det är mitt i mig också. Så. Börsen är på sig. Man får vara snabb innan någon reagerar. Ja. Och säger stopp. Det var hårdare i bottenglassen än i, uppe på toppen. Har du inte ångrat det då? Nej. Då kommer vi mer. Får man ner sån här? Här blir det inte direkt hallon. Så. Här är med en halv liter en sån här. Det är precis en sånt där. GB-glasspaket. Här om någon behöver. Så. Jag ser rätt. Om du gillar den här videon, ge en tummen upp, skriv gärna en kommentar nedanför och prenumerera gärna på kanalen, det kommer mycket mer. Ha det bra, hej!